bra gjort av Engman. Som kommer i nästa framstöt här. Och det är ju så otroligt nära att den bollen faktiskt slinker in. Folkesson nu till Trulsgård. Mittag finns där inne. Där ja. Nickar hem till Landeka. Och här är Massar. Helt fri Massar. Och då kommer 1-0 för Rosengård. Repliken på Linköpings ledningsmål. Den lät inte vänta på sig. 1-0 Rosengård genom Ella Massar. Lagets bästa målskytt den här säsongen. Rubensson, bra kontroll. Blev hårt tagen där. Inlägget från Engman. Hammarlund! Pauline Hammarlund, 1-1. Står det på tröjan, 1-1 står det i matchen. Men vad bra gjort av Elin Rubensson här. Som kan er VM-krönika, VM94. Vet vad den kommer ifrån. Hammarlund är där igen. Hittar in till Folkesson. Den passningen är väldigt bra mot Sundqvist. Som inte får det avslutet på mål. Och där går det. Matchen slutar 1-1. Man får ge kickarna en varm applåd. Vi har sett en väldigt, väldigt bra match.